Vilket stöd och vilka anpassningar har mitt barn rätt till i skolan? Hej, jag heter Inger Olenius och jag är rådgivare på Dyslexiförbundet Skrivknuten. Den frågan ni nyss hörde, den får jag varje dag av föräldrar. Vad har mina barn rätt till när det gäller anpassningar och stöd? Till att börja med så är det tråkigt att det ser så olika ut i olika skolor, så därför är det viktigt att du som förälder får vara lite tjatig, för självklart behöver ditt barn till exempel inlästa böcker, längre tid, anpassade prov, dator, rättstavning, talsyntes, appar i mobilen och allt det här, det som ditt barn behöver ska skrivas ner i ett åtgärdsprogram eller individuellt plan. Att man har rätt till stöd, det står i skollagen. Och även Specialpedagogiska skolmyndigheten har en väldigt bra hemsida där det handlar om vilket stöd man har rätt till i skolan. Sen en annan sak som ibland är lite tråkigt, att barn vill inte alltid ta emot din hjälp och stöd. För att det är många gånger så att barnen tycker att det är lite pinigt att ha läs- och skrivsvårigheter och dyslexi. Och då är det extra viktigt att lärarna och föräldrarna peppar barnet och säger att vi kan väl försöka med det här med talböcker. Och inte ge upp även om barnet inte vill ha hjälp. För självklart ska alla barn ha hjälp och stöd och anpassningar och hjälpmedel utifrån det man behöver. För då kan man lyckas med vad som helst och lite till. Läs mer på Dyslexiförbundets hemsida, på SPSMs hemsida och i skollagen.